Nej, nej, de gick in i väggen. Det var ingen rolig historia tycker jag. Men jag kan en väldigt rolig Norgehistoria. Vet ni, vet ni hur många norrmän det går åt för att laga en trasig bil? Jo, 3 stycken. Varför då? Det är så jävla bra. Varför går det åt 3 stycken, men? Nej, det vet jag, men det är tydligen 3 som går åt. Fan, det är bra. Ja, det är...